till Plugget för Plugget Online. Den här gången tänkte jag visa hur man med hjälp av förlängning eller förkortning av bråk kan jämföra storleksordningen på två bråk. Det kan vara som så att det kommer en trevlig lärare eller någon och säger så här, vilket av de här bråken är störst? Och då kan det vara svårt att se 4/5, 7/10. Det är inte så självklart för alla att se vilket som är störst så direkt. Då gör man som så att man siktar på att göra de här två bråken, göra om dem så att jag får samma nämnare på båda. Och kika här, har jag 4/5 och det är 7/10. Skippa 4:an och 7:an. Det är nämnarna som är intressant här nu. Jag ska göra om dem så att de blir lika. Och sen så följer det bara automatiskt med det jag gör upp i tävlingen. Titta här, där har jag 5:a, 10:a. Kan jag göra om den där 5:an så att den blir lika som 10 genom att förlänga eller förkorta? Och förlänga, det var ju att multiplicera, och förkorta att dividera. Visst, här kan jag ju ta 5 × 2, va? Då får jag en ny nämnare där som är 10. Men jag får inte glömma bort att jag måste förlänga med samma sak där uppe. Så, för att inte förändra värde på bråket. 4 × 2, 8. Nu kan jag jämföra 8/10 och 7/10. Och jag ser att det där var faktiskt lite större. Om det nu är så här att man inte ser att man kan göra om en så att den blir som den andra, utan man vill göra om bägge två, så går det också lika bra. Om vi skriver upp samma bråk igen, om vi har 4/5, om vi har 7/10, och så är jag osäker på om jag skulle kunna göra om någon av de här så att det blir som den andra, då kan jag alltid göra som på det här viset, att jag tar den nämnan gånger den nämnan och den nämnan gånger den nämnan, alltså de gånger varandra, va? Och det blir ju så här, 5 × 10, som var den nämnan, och 10 × 5. Då har jag multiplicerat nämnarna med varandra. Och jag får inte glömma bort, jag gör precis samma sak uppe i täljaren. Jag får förlänga med 10 i det här fallet, eftersom jag gjorde så. Och där får jag förlänga med 5, eftersom jag förlängde med 5 där. Och då ska vi se, 4 × 10, det är 40. 5 × 10, det är 50. Det var alltså ett nytt bråk, 40/50. Och här får vi 35/50. Och jämför den med den så ser jag att den är lite större. Va? Det här var alltså ett sätt att jämföra bråk med varandra. Och de har hjälp av, i det här fallet som vi gjorde nu, var det förlängning. Tackar!